Lönneberga. Han som bodde på gården Katthult i Lönneberga socken i Småland. Har du hört talas om honom? Jaså, inte. Men i Lönneberga fanns inte en enda människa, det kan jag försäkra dig, som inte kände till Katthultspojken som gjorde fler hyss än det var dagar på året. Nu får du inte tro att Emil var elak bara för det. Nej då, hans mamma hade alldeles rätt när hon sa att han var en rar liten gosse med sitt ljusa, ulliga hår och sina fromma blå ögon. Men det var inte bara Emil som bodde i Katthult. Nej, hans pappa bodde där också. Han hette Anton Svensson. Goddag! Välkomna! Och hans mamma som hette Alma Svensson. Goddag gott folk och välkomna till Katthult! Och hans lilla syster Ida. Katthult var en fin liten gård med sitt rödmålade hus bland äppelträd och syrener och med sina åkrar och ängar och hagar runt omkring. Och djur fanns det gott om. Två hästar, ett par oxar, åtta kor, tre grisar, 10 får, 15 höns och en tupp och en katt. Och så en dräng och en piga också förstås. Drängen i Katthult hette Alfred och han tyckte om Emil. Varför vet ingen. Och Emil, han tyckte om Alfred. God dag, folk! Pigan som hette Lina tyckte inte lika mycket om Emil. Hon tyckte att det bästa skulle vara om man skickade Emil åt Amerika så att det kunde bli lite lugn och ro i Katthult. Nu ger det mig så mycket folk! Nu vet du vilka som bodde i Katthult, så nu kanske du vill höra lite om Emils hyss. Och varför inte om den gången då Emil hävde paltsmet över sin fader och täljde sin hundrade trägubbe. Igår var Emil snäll. Han gjorde inte ett hyss på hela dagen. Ja, vilket visade sig komma därav att han hade hög feber och liksom inte orkade. Vad ska det tjäna till? Alla hyss han gör den ången så sliter du på vår blyertspenna. Har du tänkt på det? Då köper jag en ny. Du är inte rätt för utgifter du inte. Sirius! För grömmar du ången, du smutsar in i tvätten! Lina! Ja, men han gör jämtarnas hyss den pojken. Jag har aldrig sett maken till ången. Sirius! Det är inte så farligt med Emil. Idag har han bara nypt Ida en gång och spilt ut kaffegrädden, det är allt. Ja, och så har han jagat katta och en höns i sig, sant? Sirius! Sickenblås! Sickenblås! Alfred lille, du glömmer väl inte att vi ska träffas sen? Nej Dalina, det glömmer jag inte. Vill du att jag ska hjälpa dig att bära? Nej tack, det klarar jag själv. Ja, fast allt går lättare och... Sirius! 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 Nu räcker det, spring och lek. Tänk ibland när jag ser på Emil så får jag för mig att det ska bli något stort av han en gång. Vad då för stort? Ja, vad vet jag. Kanske kommunalnämndsordförande. Emil? Ja. Nej, det tvivlar jag på. Så. Ja, men då ska det bli någorlunda bra karen. Om man får leva och ha hälsan. Om Gud så vill. Men kära barn, vad skriker du för? Det var ju Åtte! Hon sprang bakom och fötterna på mig. Ja, Åtte! Ja, det var du själv stod här. Åtte köket! Kan jag äta både bröd och fläsk för oss? Nej! Ja, och vad bröd och fläsk, har du tänkt på det? Vi får sova med katta i köket i natt. Ja, vi får göra det. Månsan! Jag undrar just hur vi skulle kunna tvunga Åtta. Tror du inte Månsan kan få fatt på henne? Det vet den aldrig. Det kan ju slå slint med katta. Det blir nog bäst att ta en gottfäll i alla fall. Vänt här! Vart ska du sitta? Är gottfällan någonstans, Emil? Under bordet förstås. Där det alltid finns en massa nedfallna brödsmulor.
Det blir nog bäst om jag sätter den under pappas plats. Sånt åttonde på knoppen på hans storbror istället. Sådär, nu är det bara att vänta och se. Kom, Ida! Månsan! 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 Ah, förgrömmade katt. Kommunalnämndsordförande. Kommunalnämndsordförande som gör hyss. Ja, det skulle vara det då. Nej, nu ska det bli gött med en tår. Fort ut i snickerboa med det, innan pappa får stortorn i Wattwell, annars tror jag din sista stund är kommen. Åh, förgrämmade unge! Emil! Kom ut! Ja, där kan du sitta och begrunda din hus! Så du inte gör om med den! Nej då. Det kan vara bra för dig det, och tänka! Ja, det var dagens första hus det, men knappast det sista. Du pratar. Jag tycker om Emil. Ja, du lille. Koko, Alfred. Koko, Lina. Åh, min tå, Alma. Ja, kom ska vi se. Den där pojken borde väl låsa en snickerbå för tid och evighet. Ja. Och du tror att han ska bli kommunalnämndsordförande. Det är inget fel på den pojken. Oh. Nej, men då vore det säkrast att låsa in honom först som sist. Bry dig inte om det, du. Fortsätt att vara i palten istället. Det är det enda du förstår det på. Ah. Gör det mycket ont? Ja. Du kan gå och släppa ut Emil nu, Ida. Pappa har lugnat sig. Du får komma ut nu, Emil. Vi får palta med dig då. Jag ska äta 18 stycken. Du får inte äta 18 stycken för pappa. Vad är han förresten? Han ligger där borta och vilar sig. Pappa! Titt, pappa! Vi får palta med dig idag. Mm. Titt så mycket palt med. Oj då! Emil! Nej, Emil! Vad var det jag sa? Där kommer snömmet på. Tyst, Lina! Hjälp Anton istället för att bara stå där! Vi kan väl skrapa om så blir det 3-4 palter åtminstone! Det som är förspilt, det är förspilt. Ja. Nu får du bli wagmunk istället. Lina, det är lika bra du börjar med en gång. Koko, Alfred. Koko. Du får ringa med dig först i kvällsmaten. Nej, det verkar inte som det. Ida, gå och släpp ut Emil igen. Höken kan ju inte sitta i snickerboa hela dagen. Emil, du får komma ut nu igen. Där kommer hus nummer 3. Egentligen är han from den gossen. Men ibland tror jag han är skvatt galen. Kan jag hjälpa att farsen är vägen överallt? Och fjäset gyttor i palt som heter de allra värst. Här är Serik, vad är det om vi skulle väl få det också? Då blir vi äntligen nöjda. Men försök inte att komma in med Serikebo. Nej, pass! Hör du, Emil? Kom ut nu så går vi ner till sjön och badar du och jag. Åh, nej. Sitter du här på bänken med Lina? Gör det för allan del! Ja, jag stannar här. Du hör väl vad han säger, Alfred?
Ja. Fast, vem vet hur länge den förgrömmade ungen verkligen sitter kvar? Nu haver jag haspet dörren. Koko, Alfred! Kom. Åh, Alfred. Ska vi inte ta och slå till mitt sommarbröllop i alla fall? Ja, nu kan vi för alldeles ta och gifta med Madeleine om du så nödvändigt vill. Ja, men det är då ändå ingen brådska. Men nästa år i alla fall. Ja, ja, ja. Vi får se. Nu ska vi se. Amanda satt med en krans i håren som ängen ville som en ros om våren. Herman henne sin trohet svor, men falsket ut i hans hjärta bor. Amanda gick dit där Herman bodde, där fick hon se vad hon icke trott. Där fick hon för sina ögon. Ja, men vad är det nu? En myrling! Där sitter en myrling uppe på taket! Jo du, den där lilla myrlingen känner jag då allt igen. Kom ner nu Emil. I denna afton ska snickbö och ives. Och jag ska aldrig hitta det mer. Hopp nu, hopp så går vi lite sjön och badar du och jag. Ett, två, tre. Du och jag Alfred, det vet du. Du och jag Emil, tror jag det. Vet du vad jag ska göra imorgon? Nej, vadå? Är det något hyss? Det vet den aldrig. Det vet den aldrig för käftråd. Då säger ni det. Oh. Du kär i lite snitt, och här kommer jag igen. Nu är det bråttom kan, nu är det klipp igen. Snickerboa hoppar idag, och snickerboa hoppar det är bra. Hopp, hoppar det om för stackars mig, hoppar det. Tack ska ni ha, och nu är ni hjärtviktar. Välkommen på gården allihop. Ja, kom och hälsa på oss. Välkommen. Välkommen.